Har du lust att berätta lite om hur processen har varit att arbeta tillsammans med en blandad grupp människor från olika delar av samhället? Ja, alltså det har ju varit lite speciellt. För att det är inte det jag kanske är van med. Ofta om det är skolarbeten eller med jobb eller vad som helst så jobbar man ju med personer som ändå är ganska så lika eller är inom samma område eller samma ålder eller vad som helst. Så att det har varit lite speciellt. Jag har inte riktigt varit van med det. Och jag tyckte att det är lite svårt också. Eller det har varit utmanande i alla fall. Att liksom försöka hålla i sina egna tankar. För, liksom, eller att veta att mina egna tankar är mina egna och att de kanske inte reflekteras till de andra grupperna i, eller de andra personerna i gruppen. Och det är ju såklart mycket enklare då när man har en ganska så homogen grupp, att då är det ju många sådana här tankar och åsikter som reflekteras hos de andra, men det blir ju färre utav dem när man är en sån blandad grupp, känns det som. Hur har ni hanterat det då? Jo, men än så länge så har vi väl haft ganska så sakliga diskussioner fortfarande. Och ganska så målinriktade diskussioner. Så att det har ju inte blivit något liksom, bråk eller något sånt. Så att det har ändå gått ganska så bra när vi ändå håller oss till vårt ämne. Liksom. Men ibland så har väl jag tyckt att vi gör diskussionerna lite för personliga. Och jag skulle gissa att det är säkert andra i gruppen som tycker att ibland så gör vi diskussionerna för faktamässiga och för sakliga. Utan, så det är det som blir utmaningen där, att hitta någon balans mellan hur olika personer väljer att argumentera. Just det. Och hur hoppas du att medborgarrådets rekommendationer ska påverka politiken och allmänheten och samhället? Jag hoppas ju såklart att de rekommendationerna vi kommer fram till faktiskt kommer leda till något. Jag måste säga att jag är lite skeptisk till vad våra specifika rekommendationer kommer få för fäste i politiken. Det hade ju varit jättekul om det tas upp och om det blir en diskussion i riksdag eller regering om de rekommendationer vi har skrivit. Jag är lite skeptisk, men det jag däremot hoppas på är att det här arbetssättet, alltså själva medborgarrådet i sig, kommer kunna öppna upp en ny väg för ja, framtida stora frågor. Det kommer öppna upp en ny väg att hantera sådana här frågor i framtiden. På vilket sätt då? Nej, men mest att jag hoppas att det ska kunna bli ett sätt att få in medborgare mer i politiken, att känna att man är mer delaktig. Jag tror att det är nog en del som känner att politiken gör sin egen grej, att man inte har så mycket makt över det. Visst, man kan rösta vart tredje år, men förutom det så tror jag att många känner sig ganska så maktlösa. Och då hoppas jag att ett sånt här arbetssätt med svåra frågor ska kunna engagera fler och leda till att man är mer delaktig i demokratin. Men vad är det som är bra med det här arbetssättet, tycker du? Nej, men det är just det här som jag sa som mina utmaningar innan, att då måste man ju verkligen ta in åsikter och känslor och tankar från massa olika personer som man vanligtvis inte träffar eller ens pratar med. Liksom. Så att då får man verkligen se vilken sorts bredd det finns på tankar och svårigheter som man kan ha. Kan du dela med dig av en insikt eller en lärdom som du har fått genom att vara med i medborgarrådet? Ja, jag tror att det är nog hur svåra sådana här frågor, ja men nu klimatet då specifikt, hur svår en sån fråga är, inte bara, jag gick väl in i det här och var ganska så tekniskt ställd och tänkte att ja men vi lär väl försöka hitta de bästa tekniska lösningarna, de mest energimässigt bästa lösningarna. Nu har jag insett att det är mycket större än så. Man måste verkligen tänka på stora samhällsperspektiv och man måste tänka på hur olika förslag påverkar olika personer och hur, ja men, verkligen hur komplext allting är och hur allting hänger ihop på ett sätt som jag inte hade tänkt på innan. Var det den största utmaningen också, skulle du säga, eller fanns det andra utmaningar som du ställs Ja. inför?
Jo, men det är väl absolut det som är svårast med den här frågan. Att det är så många olika perspektiv man måste ta i beaktning. Och tänker man för mycket på en sak, då kommer man liksom ha helt missat en annan sida av myntet. Fokuserar man helt och hållet på tekniska lösningar, då kanske det inte ens, det kan ha varit helt onödigt, för att det kanske inte ens är genomförbart ur ett socialt perspektiv. Och för ni har ju zoomat in på transportfrågan. Jag kan tänka mig att det är lätt att bli tekniskt fokuserad där. Hur tog ni er an den utmaningen att tänka ett större samhällsperspektiv? Jo, precis. Det var väl i alla fall det som jag hade som utgångspunkt, att ja, men då får vi tänka på som nya snabbtåg och hur man kan få in det i samhället. Men där tror jag också att vi har dragit nytta av att vi är en sån inhomogen grupp och att det är så många olika personer. För att samtidigt som jag tänkte väldigt tekniskt i början, så var det ju andra som tänkte ur ett helt annat perspektiv och som framför allt ville fokusera på hur vi kan, ja, men till exempel bygga ut cykelnätverk, och som egentligen inte, liksom ingen ny teknik som behöver komma fram, utan det är bara hur vi kan omforma samhället till att bli mer miljövänligt. Så att där tror jag att vi hade hjälp av den här gruppen, att vi har så många olika perspektiv. Vilka frågor har väckt mest debatt i era diskussioner? Jag tror att det var, vi har haft någon fråga uppe om hur man ska få politiken att göra de besluten som experter eller folket kommer fram till. Och då var det en del debatt om hur mycket mandat, till exempel ett expertråd som Klimatrådet har, hur mycket mandat de ska ha att påverka politiken. Det pratade vi ganska mycket om sist, och det var väl några som Jag hade tänker på olika Klimatpolitiska tankar. rådet. Klimatpolitiska rådet, hur mycket mandat de kommer ha att påverka den politik som förs i regeringen. Just det. Så det var väl kanske mest det som vi hade olika tankar om, och som där verkligen ställdes emot varandra, vad vi tänkte och vad vi tyckte.